Ja, hur mycket kontakt har du haft med dina gamla danska polare? Nej, jag har inte så många danska polare. Nej, någon jäkel har. Ja, någon. Ja, men såklart. Tog in han nu, Mårten Rasmussen, som jag spelar med Celtic i. Så att, nej, men han har väl inte att prata med. Men det blir spännande. Hur ser du på matcherna? Eller snarare på allt? Nej, men två speciella matcher betyder oerhört mycket. Liksom, och jag menar, båda såklart vill komma till EM. Liksom. Det är det stora målet. Så att, ja, spännande. Vad skulle det betyda för dig med ett EM-slutspel nästa sommar? Nej, men oerhört mycket. Såklart att det är fantastiskt att kunna ta sitt land dit. Liksom, och, ja, men för hela Sverige, för svenska folket, att liksom få resa till Frankrike och följa EM. Liksom, det, man vet ju stort där. Liksom, så att, det betyder mycket. Om du ser på de här bägge lagen och liksom väger dem mot varandra, vad ser du då? Nej, men ganska jämnt. Såklart Danmark tyckte var riktigt bra för 4 år sedan. Kändes som att de var ganska nummer 1 i Skandinavien. Liksom. Men ja, fortfarande samma lag. Har väl inte tagit några extra kliv. Liksom, men fantastiskt duktiga fotbollsspelare. Liksom. Så att, jag tycker det ser ganska jämnt ut om man kollar på det. Nu är det ju extremt 4-3-3 och har alltid varit och ändrar liksom aldrig på den modellen. Tycker du att vi ska ändra någonting? Vi har ju spelat väldigt mycket olika men faller alltid tillbaka på 4-4-2. Nej, men såklart nu är det så viktig match liksom, så klart att vi ska spela det vi känns mest komfortabla med. Så att det blir nog, jag tror ni kommer känna igen hur vi kommer spela. Det är 2 matcher också som det blir och vi avslutar borta. Känner du att man ska lägga upp det på något speciellt vis, förstår du vad jag menar, som det är liksom minst 180 minuter. Nej, men precis, ja, klart, det är det som är så speciellt med det här. Liksom. Det första matchen brukar vara lite passiv också, liksom. Men nu har vi hemmaplan först och då måste vi visa att det är fördel och spela hemma också. Liksom. Så vi kan inte gå ut och vara passiva, utan vi måste försöka vinna matchen hemma, tycker jag. Så några specifika spelare i det danska laget som du ändå känner att här får vi se upp? Nej, men såklart måste jag nämna Christian Eriksen. Liksom. Det är en fantastiskt duktig fotbollsspelare. Så att, kan vi försöka få bort han från matchen så tror jag det är ganska mycket vunnet.